Jag fick en beställning av bokförläggaren Gerard Bonnier, chef för Bonniers förlag. För jag hade gjort andra bilder till dem på olika författare. Och då ringde Gerard Bonnier till mig och sa det att Harry Martinsson kommer hit om en vecka. Och då kommer han upp till mig och då vill jag att du följer Harry Martinsson nerifrån Sveavägen när han går in i den stora tunga dörren och går upp för trapporna. Lennart Nilsson har varit oerhört betydelsefull förstås för förlaget. Han är en enastående fotograf, han är en av de stora märkesmännen i vår tid när det gäller detta. Naturligtvis genom sina också specialkonstruerade kameror som har haft möjlighet att nå ut och kunnat fotografera saker som vi aldrig har kunnat drömma om att de skulle kunna fotograferas. Det är väl den upphovsman som har varit med längst, tror jag. Han startar ju i kontakterna med Bonniers förlag sent 40-tal eller om det är tidigt 50-tal. Och han är fortfarande aktiv för oss. Det tror jag faktiskt ingen annan slår just nu. Han har naturligtvis lyft fotografiet och sättet att illustrera via fotografi på något sätt till en nivå som få andra har gjort. Sen följde Harry Martinsson mig. Vi ska gå ner till vattnet och titta. Och då var det då en del trollsländer och andra insekter som låg på vattnet. Och då sa Harry, så här börjar livet. Och det var då jag fick idén att göra då boken Liv i hav. Harry Martinsson hemma hos honom med galaxer i bakgrunden. Och då sa jag till Harry, du, slut blicken ett tag nu. Så här. Jag hade tagit bilderna och sa så här, du, den här bilden får du inte publicera förrän jag är död. Varför då, säger jag? Jo, jag ska inte bli gudfader själv. Alltså jag tycker att Lennarts porträtt är väldigt roliga. De porträttbilder, jag menar, jag har alltid gillat porträtt vare sig det är målade eller fotograferade. Och han har ju tagit en rad lysande porträtt av olika kända personer under åren. Hur kommer du så nära människor, sa Bonnier? Hur då, sa jag? Jo, men du får dem helt avspända. Ungefär som det inte var någon kamera, sa Abbe Bonnier. Hur kan du få de här kända människorna, som jag känner fast de är väldigt stela, hur kan du få dem så avslappnade, naturliga, så att de överraskar? Ja, men de ska sälja, sa jag, skratta. Jag självfallet. Så jag gjorde mycket då av de mest kända, men på ett litet nytt sätt. Men att avbilda dem i bilder som också skildrar deras okända liv. Erlander, statsminister Erlander, hade jag mycket personlig kontakt med. För att jag fick följa med upp till Värmland till hans mamma. Ja. Och då hade jag tagit en bild på konseljen. Där då Tage Erlander sitter med kungen. Och då säger då hans mamma, ja men Tage, ja men, det är kungen och du. Ja men är det kungen på riktigt? Är det kungen i Sverige som du sitter med, Tage? Och Lennart har ju inte bara varit en foto, jag menar, han har ju inte bara varit en kreatör av fantastiska böcker, utan han har ju också verkligen i högsta grad varit en fantastisk pressfotograf också. En fotograf med många sammanhang. Olof Palme gjorde jag då dagen innan han skulle bli statsminister. Jag var ute honom. Och gjorde bilder på honom. Jag sa, ja, nu, imorgon, är du statsminister?
det vet man absolut ingenting om, sa han. Jag glömmer aldrig det. Det gör man, alla tidningar, alla skriver TV, Olof Palme, statsministern. Och då sa han, det vet man inte riktigt, sa för att han sa det på fullt allvar. Jag har ju bilder på när han står så här. Det kan man inte säga. Jo, det är självfallet. Absolut, Olof Palme var statsminister, sa jag. Och han var ju stann på bilderna då också. Men jag menar, han, jag tror han menar det. Det började med ett live-reportage på Ingmar Bergman. Och vi hade en väldigt bra kontakt, så jag var hemma hos dem. På Ymrevägen i Djursholm, kommer jag ihåg. Ymrevägen 55, någonting sånt där. Och vi hade en väldigt bra kontakt där, för att jag vill inte skryta, men jag är den enda fotograf som någon gång har varit hos dem innanför deras väggar. Ingmar och Keby, hans nya kärlek. Och det var ett jättereportage, omslag och många sidor i Veckojournalen. Åke Bonnier hade sitt kontor och det var på Manhattan, men det var i New York, va? Och då såg han då Life Magazine och de här, va? Och då ville han då göra Life också utgiven i Sverige, va? Så att det var Åke Bonnier som fick då Corrado Nykop ett möte att bli då chefredaktör för tidningen C. Så det var så det började. Karl-Adam Nykop var ju en, han kom från Finland tror jag från början, och var en strålande person som iakttog. Jag träffade honom flera gånger, iakttog personen på ett väldigt fint sätt. Och han då kunde få människor att göra det här journalistiskt. Där föddes fotografer och journalister som också var väldigt intimt kontaktade med Bonniers förlag. Liv i hav, alltså på västkusten, är bakgrunden för mina bilder av mänskliga embryon och så vidare. Jag hade mikroskop, så jag följde då organismer i plankton. Och tack vare den tekniken jag själv lärde mig, så kunde jag då arbeta med mänskliga embryon, levande spermier, befruktningen. De första exemplaren, ett barn blir till. När barn tittade i böckerna, det var nästan det mest. Det var det som var starkast, tyckte jag. Men också unga förälskade. Unga föräldrar, de håller om varandra och tittade på bilderna. Vi hade också en utsändning på bilderna. Men just det tyckte jag var fint. När de förälskade tittade på bilderna av hur en människa kommer till. Jag kom i kontakt med Bonniers förlag första gången 1987-88 när Lennart och jag hade diskuterat om vi skulle göra en ny upplaga av den här så kända boken Ett barn blir till, som han hade gjort tillsammans med Stockholms gynekologer. Och jag ställde mig positiv till det, och vi började arbeta lite ute efter de ramarna. Men jag tyckte det fanns mycket i den boken uppläggsmässigt som vi behövde ändra. Och jag ville gärna att den skulle heta något annat. Men på den tiden så var Ebbe Karlsson förlagsredaktör, och när vi började diskutera titeln på boken, då var det ingen diskussion. Jag kommer ihåg hur han sa att Coca-Cola kan man ändra ingredienserna på 10 gånger, men det heter ändå alltid Coca-Cola. Och ett barn blir till är så känt begrepp så att
det ska boken heta. Jag menar, Ebbe Carlsson var ju världsberömd genom att han var Ebbe Carlsson. Han fanns på DNs och Aftonbladet och på löpsedlarna. Katarina och jag, vi var många gånger bjudna på morgonkvisten på te hos honom. Och det var alltid på lördagar. Och då hade han gått och handlat bröd och sånt där som vi gillade, va. Så han var otroligt vänlig. Vänlig, avspänd och helt plötsligt skitkul. Så hela kåken skakade och han skratt. Lennart själv tyckte väldigt mycket om Ebbe Carlsson. Och de hade nog väldigt roligt ihop, tror jag. Han var en chockande människa med sitt skratt. Och hans rum, dörren stod alltid öppen. Man kunde höra Ebbe Carlssons samtal han hade då med människor. Och det var stora underbara skratt. Och det var den fantastiskt kände Ebbe Carlsson. En av de mer intressanta sakerna med Lennart Nilsson och Bonniers är också att han har präglat väldigt mycket av hur gör man en fackbok? Vad är det man vill berätta? Jag vet att när jag började på Bonniers, och jag har varit här sedan slutet av 90-talet, då har jag fått med mig väldigt, ja men tänk på Lennart Nilsson, se människan, berätta om människan. Och det är där han, för mig personligen bland annat som förläggare, är som är spännande. Se människan, det är ungefär kanske 300 sidor bilder av de viktigaste organen vi har. Så innan vi satte igång så hade vi en pratstund med Jan Cornell, vi drack kaffe och diskuterade i detalj det här som finns i varje människa. Vi kan se, vi kan höra och hur organen ser ut i lite närbild. Och då börjar jag med de här bilderna bara av celler vi har i huden. Bakterier här. Vi har blodkroppar. Hur ser det ut i kapillärer? I de minsta blodkropparna vi har i kapillärer. Då kan vi se hur de röda blodkropparna vandrar här. Här ser vi en väldigt skarp bild inifrån och ut. Det är inifrån ögat och rakt ut. Så vi kan se till och med molnen. Håkan Strömberg heter han, den här läkaren. Och han hade en teknik med ett spaltljus. Alltså en strimma ljus. Och tack vare det så var allting framför och bakom helt mörkt. Utan då fick han fram de första bilderna i världen på en människas lins. Det här ser ut som ett fjälllandskap. Går vi närmare här? För det här är platsen för seendet som är kommit nära här. Så det här är en bild, inte från Åreskutan, från det fjäll någonstans i Sverige. Utan det här är då den magiska platsen. Där vi har alla stavare tappar. Och det är de som skapar ett motiv. Han har lärt oss att man kan inte bara instruera. Utan man måste göra en berättelse. Alla böcker, även en kokbok eller en bild. Vilket bildverk, det är en berättelse. Ett barn blir till, ja, det är ju då hans nyckelverk, den viktigaste boken. Och med alla sina upplagor, så jag har inte räknat ihop det, men alla upplagorna även internationellt, så borde det vara Bonniers mest sålda bok. När man hör ditt namn så tänker man ju först och främst på en bok, Ett barn blir till. Och den kom ju första gången 1965. Och det är den som vi har sålt internationellt, ja. Otroligt mycket av.
och naturligtvis i Sverige också. Sen har den ju kommit i flera olika utgåvor helt på ett nytt sätt varje gång egentligen. Och vi jobbade ju tillsammans med den som kom 1990. Just det, vi jobbade ju 4 år med den. Ja. Det är lång tid. Du gjorde till och med en jorden runt-resa för att dokumentera de olika kulturer. Ja. Jag har en bild här som... Det är Bali, tror jag. Det är Bali, ja, alldeles riktigt. Det mest märkliga, vad ska jag säga, tystaste förlossning jag var med om. Det var här. Och hur tänkte du, varför ville du åka runt jorden och dokumentera förlossningar? Det är självfallet, därför att jag ville då visa hur människor föds med olika kulturer. Men att komma lite närmare och personligare än i de andra böckerna. Mm. Sen kom du hem till Stockholm och fortsatte med de medicinska bilderna. Ja, och just genom att kunna arbeta med ett svep elektronmikroskop med elektroner så kunde jag få en mycket större djupskärpa än med ljuset. Jag har arbetat väldigt mycket med själva befruktningen. Mm. Den runda äggcellen ligger där och spermierna touchar. Och sen går då äggcellen väldigt sakta mot sols, som en planet. Och en bild som ju ligger mig varmt om hjärtat, det är ju den här. Med den vinnande spermien. Här kan man till och med se de kiljeförande cellerna. Cellerna med kiljer som är skarpa och spermien skarp och ägget är skarpt här uppe. Så det här är en bild med svep elektronmikroskop som är färgad av Gillis hägg. Sen är ett barnby till vägröjande, tror jag, som fackbok. Inte bara i Sverige utan internationellt. Just därför att just i bredden. Den berättar både om paret som möts och befruktningsögonblicket och utvecklingen i magen. En människa som är då 3 veckor. Storleken är ett par millimeter. Och här vi ser början på huvudet och hjärnan. Och här är då fotanlagen. Så det är en människa som är så tidigt återgiven med svepelektronmikroskopet. Alltså vi är 3 veckor. Så den här bilden, Per, man kan se då naglarnas utveckling plus då att ögat är öppet och jag kallar för helt naket innan då ögonlocken kommer ner och sluts. Men det är nästan transparent. Det är det lilla ögonlock som finns där. Han har lyckats med att göra någonting som ingen annan har gjort. Han har fotograferat människans tillkomst helt enkelt. Och det är ju någonting som väl jag tror var en av oss är oerhört intresserad av. Och det är bilder av saker som vi inte ser i vanliga fall. Va? Som finns inom oss men ändå inte, som vi inte kommer åt att se. Det är självklart att sånt väcker nyfikenhet och det når ut stort till människor. Lennart Nilsson visste att vi på vårt laboratorium arbetade med provrörsbefruktning och efter födelsen då av världens första provrörsbarn 1978 så dröjde det inte länge förrän Lennart ringde och sa att han ville gärna komma och fotografera befruktade ägg och de första utvecklingsstadierna på ett barn blir till. Vi åkte ner, det var Carlo Löman och jag ner till Lars Hamberger på kvinnokliniken i Göteborg. Och vi riggade upp ett rum. Lennart kom in i vårt laboratorium med dunder och brak och med utrustning och förväntningar på att allting skulle gå på en vecka. Nu tog det ett drygt år.
Men under det året lyckades han bygga om ett helt laboratorium till ett termolaboratorium. Då riggade vi upp ett rum 37 grader, men det gjorde vi för första gången i svensk historia i alla fall. Hur äggcellen blir befruktad. I det här lilla inkuberingskärlet så rörde sig de befruktade äggen lite grann så att man behövde vara där och korrigera bilden, både skärpan och att få ägget att ligga i mitten. Och det betydde 24 timmars bevakning. Och då var det ju inte svårare än att man införskaffade en tältsäng och en gammal madrass. Och så la man in det i det 37-gradiga termorummet. Och så fick olika personer ha jour och bevaka att ägget alltid var i fokus i mikroskopet. I 1990 års upplaga så behandlades alla elektronmikroskopiska bilder som ju i sitt original är rätt så tråkiga, gråvita, av Gillis Hägg som färglade dem. Och vi hade mycket diskussioner om vilka färger som passade till vilka motiv. Men det är så här bilderna ser ut när du tar med svep elektronmikroskop. Ja, då är de svartvita. Ja. Och då är det inte så lätt att förstå allting, men när vi... Du lät ju Gillis Hägg färga, och då blir det något annat. Ja. Han jobbade 2-3 veckor med en bild. Jag fick aldrig gå in i hans labb. Det var en hemlighet vi gjorde. Vi var nära vänner, du vet, ungefär som du och jag. Ja. Känner man väl, vi käkade middagar, hade kul. Men du, ingen har varit här inne. Han är engagerad i formen, i att det ska vara en hel berättelse hela tiden. Och där tror jag att han har varit ganska unik. Och så vill han ju berätta om det särpräglade, om det unika i det mänskliga, det osedda. Jag vill göra det osynliga synligt, har vi kallat en av hans senare böcker där vi plockar upp hans gamla bilder. Och det är ju det som är hans unika kompetens. Han vill visa oss det som vi inte ser annars. Jag hade då en mångårig kontakt med människorna bakom böckerna, alltså bokförläggarna. När vi kom tillsammans, när vi åt lunch och under lunchet till kaffet, så kom idéerna fram väldigt bra. Vi ska göra människan, alltså den här okända delen av människan på ett sätt som väcker en nyfikenhet, så att människorna är tvungna att köpa böckerna. Det var det vi talade om. Jag ska säga att han är folkbildare, skulle jag nog vilja säga, i ordets mest positiva bemärkelse. Han vill berätta så att vi alla förstår. Bonniers har varit journalistiskt inställda för att göra böcker som når alla. Inte bara i Sverige, utan böckerna som Bonniers har gjort har också trängt ut över hela världen. Jag skulle vilja jämföra honom med de här riktigt stora skönlitterära författarna som... Jag kan ju inte yttra mig alls om hur Harry Martinsson eller Lagerqvist eller någon av de stora klassiska författarna tänkte. Men just i sitt skapande, en väldigt stark egen syn på vad man vill berätta och se till att genomföra det. Lennart har fotot, bilden, det är det som är hans språk.
Farsan gick och köpte ett litet mikroskop. Och jag kan aldrig glömma den dagen då pappan visade mig det här mikroskopet, vad man kunde se det. Han plockade lite grann ifrån stånd där uppe i stillet. Just det här att jag kunde se detaljer av blomman.